Du typ är den killen. Slash typ är. Försöka mina. Så ja, vi ska gå ner och mina. Killen vill inte gå efter min ny, men vi kör själva då. Jag gillar ner till bedrock. Vi har en grotta bredvid rakt ner snarare. Iron! Vi behöver... Iron. Jättemycket här. Some going to be true.